Det är jag, Zacharias idag. Det vet ni nog. Och idag, vi ska titta på mina kort som jag har gjort i Clash Royale. Ja. Hur är det? The Ghost. Oh my god. Det var jättelänge sedan jag gjorde det här. Det har funnits, jag tror det har funnits The Ghost. I Clash Royale. Ja, det tror jag faktiskt. Över till nästa. Oh no. Det här. Dragon. Legendary. Neo Elixir. Ja. Alltså om det hade funnits. Oh my god. Det hade varit nice. Över till nästa. Oh my god, Archer Queen, varför gjorde jag den? Oh my god. Jättekonstigt. Men ni kan posa och säga. Tänk om de här hade funnits i spelet. Det hade varit konstigt. Över till nästa. Oh my god. Alltså den här gubben. Där. This card can shoot up fireworks. Oh my god, tänk om det fanns en air defense i riktiga Clash Royale. Det hade varit nice om man satte typ minion hard. Så kunde man sätta sånt, baby dragon sånt. Över till nästa. Nej men. Is Knecht. Varför gjorde jag sånt? Ice Knecht. Oh my god, den där bilden som jag har. Den ser mycket redigerad ut. Jag undrar om jag har tagit den. Oh my god, varför gjorde jag så typ? En bättre Knecht. Typ. Den är typ lika bra som en normal. Nästan. Över till nästa. Oh my god. Här. Builder. Lifetime. 122, 2 minuter lever den. Plus life on tower. Oh my god. Vill du ha den här appen? Den går att ladda ner på Google Play. Jag vet inte om den går på att ladda ner i App Store. Så ja, över till nästa. Nej, inte den här. Oh my god. Kolla på hur många liv den har. Kolla hur lång tid den fryser. Kolla hur mycket skada den tar. Oh my god. Över till nästa. Ololololo. Oh my god. Döpte jag ett kort till ololololo. Ololo. Ololo. Ey, den är rare, den är dryck. Hej, sån här kan man typ, det är bra med minion hard om man kan ta en sån. Men den där frambilden, det är sån från PewDiePie Tuber Simulator. Jag spelade jättemycket för länge sedan. Jag gjorde en let's play till och med på det. Oh my god. Oh yeah. Monster. Det är så nice. Monster, jag gjorde en kod som heter Monster. Som kostar 9 elixir, som är legendary. De är typ. Den är very fast. Den är mycket snabb, så den är typ som en elitbabbar. Den kan man använda. Över till nästa. Nej men. Har jag gjort ett kort som heter Blomman? Oh my god. 5600 liv. Oh my god, a troop. Elitbabbar spanade. Den måste spana elitbabbarens. Och det var femte sekund kommer en elitbarbar. Oh my god, tänk att ha sån. Och så är den bara common. Över till nästa. Oj, the king. Oh my god. Hit speed. 0,1 sekunder. Damage, 10. Oh my god. Och så är den legendary. Daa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 a
Över till nästa. Oj, Zacharias. En soldat som bara går på torn. Oh my god, det ser nice ut. För det är jag. Det var jag för länge sedan. Tänk att det där är jag. Säger jag fortfarande lik mig. Oh my god, det är så ung jag ser dig. Varför tog jag den bilden ens? Ja, men det var nog allt för den här videon. Men jag har en utmaning till dig som tittar. Sätt på notification, prenumerera på kanalen. Ja, och likea videon. Ni har 5 sekunder på er. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Hoppas ni har hunnit det. Och kan vi nå 5 likes i denna video, då blir jag nice. Och kanske gör ett eget Clash Royale-kort med er och lägga upp det på YouTube. Det här är uppe på YouTube. Det är mycket nice. Ah. Men i alla fall, nu så ska ni subba min kanal och kommentera en bra kommentar. Så hörs vi i nästa video.